bästa att jobba med hästar är ju verkligen den här kontakten som man kan få med hästen som djur, eller vad man ska säga. Man blir verkligen kompis med dem. Det blir som en arbetskamrat när man jobbar mycket med dem. Och det är fantastiskt att kunna få den kontakten med ett levande djur så, som är så stort också och har så mycket kraft. Och det är väldigt speciellt att jobba med hästar. Vi flyttade hit 2006 och då hyrde vi gården bara sommaren. Och sen trivdes vi så bra här med hästarna och naturen runt omkring. Så då kände vi att vi ville bo här och vara här hela tiden. Där vi har både turistkörning, vi har turridning, vi kör i skogen med hästarna, jordbruket. Så det är en blandad verksamhet som vi har här på gården. Vi har ju en hel del kurser på gården, körkurser speciellt. Sen är vi sen ungefär 2 år tillbaka också utbildningsort åt Vången då, som har en yrkesutbildning, kuskutbildningen i brukshästkörning. Så där kommer det elever till oss 3 veckor per termin. Och då har vi lektioner hela dagar för dem. Vi får ju jobba ganska mycket, så är det ju. Det har man en gård, det är som för alla typer av bönder eller lantbrukare, så är det ju inga 8-timmars dagar direkt, utan det är ju som hela dagar som man jobbar. Samtidigt så brinner man ju ofta för det här arbetet och djuren och gården. Det blir ju kanske lättare på så sätt då, att ha de här långa dagarna. Det bästa med att leva så här är väl ändå att man får vara nära både familjen och djur och natur som vi verkligen trivs med och brinner för. Det känns ju väldigt bra. Hela familjen är ju involverad i gården, även om det är jag och Elin som brinner mest för det här. Samtidigt så får ju barnen lära sig det här och vara i det här. Och jag tror att det är en jätteerfarenhet för barnen i framtiden att ha med sig också. Vad är det snabbt va? Riktiga killarna. Jag trivs jättebra med hästen i skogen. Det är det. Kanske det roligaste att göra med hästarna. Först och främst så är de ju så fantastiskt smidiga och starka också på samma gång. Man blir som verkligen ett team när man jobbar där i skogen. Det är ju väldigt miljövänligt. Och det är ju både... Det blir lite skador i skogen, men sen så går ju ingen bensin eller fossila drivmedel. Då. Så det är också fantastiskt att man kan använda hästen på det sättet. De äter hö och sen kan man använda dem som en motor. Man får kanske inte räkna allting i tid. Eller vad man ska säga. När det tar ju lång tid, men behöver man ju inte gå och träna på kvällen istället. Eller? Det här blir ju som fritiden också. Jag tror att alla som umgås och jobbar mycket med hästar märker den här delen hos hästen som är fantastisk. Man får ju tillbaka jättemycket från hästarna också. Det är trevligt att umgås med dem och bli glad.